fortsätter att tala om dåden i Trollhättan och gästas nu av Mona Sahlin, nationell samordnare mot våldsbejakande extremism. Välkommen. Mm. Tack så mycket. Hur ser du på det som hände i Trollhättan? Ja, förutom det som alla känner, fruktansvärt, tänker på barnen, de anhöriga, så finns det en obehagskänsla djupt in i mig som jag har känt. Det är som om det nu är så att den här unge killen har suttit på nätet, tittat, blivit det som jag jobbar med, som man kallar radikaliserad, men som vi ofta talar om mer i termer av när det handlat om ISIS. Så är det ju någonting med det tonläge som finns på nätet, det man kan upptäcka på nätet, det man kanske känner att man är en del av när man är på nätet, och som inte alla som finns utanför riktigt tar på allvar. Jag har känt en djup oro för vad det står om tiggarna till exempel, och vad som sker mot tiggarna, vad det skrivs om flyktingförläggningar och vad som börjar ske mot flyktingförläggningar. Nu vet ju ingen av oss om det är så i Trollhättan-fallet, men det finns nog ett samtal vi behöver ha om hatet på nätet och varför man inte tar det på samma allvar. Ja, varför gör vi inte det, tror du? Därför att det är som det är en på låtsas värld, en värld som inte är riktigt på riktigt, verkar många av oss se. När vi uttalar hot så här så tar man det väldigt direkt. Men den rasistiska och högerextrema världen som finns på nätet, måste vi nog ställa oss frågan att den är på riktigt för många. Och att den i sig blir ett problem också för många familjer, hur man ska hantera att ens barn är ute i den här verkligheten och man själv kanske inte förstår den. Och de här många, och de som kanske har lite svårt att skilja på den värld som finns på nätet och den verkliga världen, det är ofta unga pojkar, precis som den här pojken i 20-årsåldern. Ja. Som lever ganska isolerat och sitter vid sin dator. Ja. Är det så du ser? Ja, det är så jag ser. Och det är också så, jag som har följt den här världen med våld och hot och hat och rasism under så lång tid, så är det så att den har ju alltid funnits där, eller väldigt, väldigt många årtionden. Också när den inte har synts ute på gatorna som den gjorde på 90-talet, så har den ju funnits kvar. Och det kan ju mycket väl vara så att den här nätmiljön också lätt kan fånga en kille till att känna att det här är en del av en verklighet. Jag får en massa likes, jag blir en del av ett sammanhang. Återigen, utan att veta exakt vad Trollhättan är, så är det här ändå en frågeställning som jag jobbar med hela tiden och som jag känner en allt större oro för varje dag som har gått sedan jag fick mitt uppdrag. Ser du att det här växer? Ja, det ser jag. Och det jag är orolig för är ju om kopplingen mellan världen på nätet, hatnivån på nätet och det man gör sen i det verkliga livet. Om den kopplingen börjar uppstå, vilket jag tycker det är på tid att vi frågar oss redan idag. Om man avhumaniserar talet om tiggare till exempel, så är det väldigt mycket lättare att rikta en spark eller en spottloska. Om man pratar om att det går att stoppa flyktingvågen genom att skrämma, så är kanske steget kortare för en del till att verkligen göra det. En sån här morgon när vi ska tänka på de anhöriga och offren, så måste vi också orka tänka på hur gör vi så att hatet blir mindre närvarande. Och hur vågar vi vara lite mer ärliga med hur det ser ut på nätet? Har du under ditt arbete tänkt ut några konkreta förslag vad vi kan göra? Inte så att jag kan sitta här och presentera det. Men det är ju väldigt många, både inom den samhällslivet men civilsamhället, som sitter och gör otroliga insatser. Hur man bemöter, hur man lär sig, hur man pratar. Men det har ju också funnits lite av en sån här, man inte riktigt vågar erkänna verkligheten. Att sånt här händer någon annanstans och hat och hot kommer någon annanstans ifrån. I mitt arbete har jag märkt hur många kommuner som inte riktigt har varit medvetna om hur verkligheten ser ut i deras kommun. Om det finns högeraktiva grupper, om det finns människor som har rest till IS och kommit tillbaka, så kan inte alltid de som ska kunna verkligheten hur det ser ut. Och då blir det svårt att uppbåda, så att säga, det här
modiga motståndet. Du talar om civilsamhället och vi har ju sett fantastiska exempel på manifestationer mot alla de här yttringarna. Men ser du också behov av något mer politiskt krafttag? Ja, det gör jag. Det finns ju många sidor när man pratar om motstånd nu, att våga höja rösten. Så betyder ju det här folkliga samlandet så oerhört mycket, inte bara en sån här morgon utan alltid, så att det blir en lika naturlig vardag att människor faktiskt är emot hatet som det på nätet kan uppfattas att hatet i sig är naturligt. Och då tror jag också att det måste till en mycket mer ärlig och krass verklighetssyn också långt in i politiken, att det här är en del av den svenska verkligheten. Hur ska vi bekämpa den? Tack för det, Mona Sahlin.